Tjena, tjena, tjena. Första fyndet idag här på åkern. Rågmjöl. De här användes för att stänga påsar med olika typer av mjöl och säd och socker och sånt där. Gammalt tillbaka. Exakt år vet jag inte på den här, men du ska kolla vidare och söka vidare. Här ska vi gräva. Fick ett riktigt fint 19-utslag. Det blir spännande. Det är så spännande som man håller på att göra byxorna. Ja, vad roligt. Kapsyl. Trodde jag inte. Ja, ja, det är bara på nästa. Oj, oj, oj. Nu är det magiskt igen. Nu är det magiskt. Kolla. Oj, vad fin. Oj, vad fin. Oj, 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 vad fint. Alltså, det här stället är magiskt, alltså. Samma. En fjärdedels skilling 1825. Alltså helt magiskt. Åh. Nu har vi något spännande igen. Ingen mynt, men dock någon järnbit av något slag. Här. Ja. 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 Inte så spännande för mig faktiskt, men... Men det finns mycket på åkrar. Här hade vi ett extremt högt utslag. Ligger det högen tror jag. Ja. Här. Det var väldigt högt. Det måste vara en större grej tror jag. Spik. Det verkar konstigt om den där ju gav så högt. Ja. Måste ha varit det. Hitta precis en jättefin knapp. Gammal. Syns på fästet. Jättefin. Magiska fynd här. En till
sån här sigill bly fäste till påsar och säd och olika slag. Två fina knappar och två såna här plomber inom typ 3 kvadratmeter här. Och vi hittar en riktigt solid 24-utslag här. Och det är spännande det. Okej. Jag vill inte gräva så mycket som jag kommer åt. Är det där? Vad tråkigt. Vad tråkigt. Kapsyl. Inget roligt. God morgon. Tjena, tjena. Det är samma åker igen. Morgonen efter. Och nu ska du se på något magiskt igen. Oj, oj. Ser ut att vara samma modell som igår. En fjärdedels skilling. Lite sämre skick. Men det blir spännande att se datum på den. Tackar, tackar! Ja, det var ju ett magiskt fynd igen. Där, mina vänner. En luskam. De ser alltid ut så här kraschade när man hittar dem. Men det är lika roligt. Det här är faktiskt andra luskammen på den här åken. Jag hittade den för några år sedan också. Coolt. Ja, bland höstlövena så kommer det fram någonting i sån här vacker färg. Spännande och försöka få rent det här. Det här myntet tror jag faktiskt är äldre än de tidiga 1800-tal var det på dem. Det här tror jag är äldre. Men jag ska försöka få fram lite detalj på det. Magiskt. Men vi återkommer. Oj, här piper ett riktigt solid 24. Det är jäkligt spännande. Riktigt rejält 24-utslag. Det här blir riktigt spännande. Förra myntet som var väldigt korriderat med grönt på. Slog också uppåt 24. Är det där? Nej. Kol. Ligger lite kol här i marken. Här har vi någonting. Och så var det faktiskt väldigt ytligt. Ja, där är ett mynt. Ja. En krona.
Det är ingen rolig krona.